Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. Yes, en cykelvideo igen. Yes, del 3 cykelvideo. Ja, ut och cykla igen. Ja, ni verkar gilla mina cykelvideor så det blir en del 3. Jep, så är det. Ut och köra lite. Ja, ut i natur och skog också. Så att det. Yes, så är det. Härligt. Ja. Första juli då också. Yep. Ja. Jag börjar skolan den 17 augusti. Yep. Ja. Det är, så är det. Sånt är livet. Snart börjar skolan igen. Ja, fast det är långt kvar. Det är långt kvar. Ja. Så är det. Ja. Man behöver inte oroa sig igen för skolan. Nej. Ja, eftersom att mina kompisar går i fyran på gymnasiet så att måste vi vara ute och jobba hela tiden. Japp, yep, så är det. Och nästa sommar då kommer en studentvlogg. Japp, yep. Så det ser vi fram emot. Ja, det är soligt. Alltså det är så fint att vara här ute på kvällen i naturen. Det är så fint alltså. Yes. Ja. I nästa video kommer en naturvideo. Del 2. Yes, så ni vet det. Jep. Och sen efter det så kommer bada video. Jep. Ja. Så jag har video inplanerande. Jep. Den här videon kommer upp först och sen kommer naturvideo och sen kommer bada video. Yes. Och sen får vi se vad det kommer för video sen framöver. Jep. Ja. Och sen kanske vi ska börja med sommaräventyrsvideo när vi är ute på sommaräventyr. Ja. Ja. Absolut, det kan hända. Titta vad som står här. En vält. Ja, såg ni? Vält. Ja, hon traktade. Ja. Ja, de håller på att arbeta där. Gräva lite. Yes. Så är det. Ja, det är skönt att vara här ute i naturen. Yes. Ja. Om ni gillar att vara ute och cykla så kan ni kommentera det så jag vet. Japp, jag gillar att vara ute och cykla. Yes. Ja. Och sen i en annan video så ska jag visa i växelkörn, men det kommer senare. Japp. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp som visar alla nästa video. Kommentera om ni vill ha en del 4 cykelvideo. Yes, så får ni ha det bra. Hej då. Ni är bäst.